Ja, då har det hänt som jag befarade. Min jacka höll inte för min fetma så att den släppte i dragkedjan. Pistfettot. Nu ska vi åka till Norge. Ja, som sagt, det är Arla morgonstund och vi är på väg till Norge nu igen. Ni som har sett andra avsnitt här på kanalen vet att vi är förtjusta i att åka skidor i Norge. Idag är vi på väg till Oslo och en anläggning som ligger strax utanför som heter Kongsberg. Tanken var från början att vi skulle åka till en anläggning som heter Skimore Oslo. Men på grund av vädret så är det så få backar öppna där. Så det är inte riktigt värt det att åka dit. Men i Kongsberg som ligger en timme utanför Oslo så är det lite fler backar öppna. Så vi ska kolla på den anläggningen istället. Då var vi vid norska gränsen. Efter en stund började vi närma oss Oslo, men eftersom Kongsberg ligger en bit väster om Drammen så behöver man faktiskt inte köra genom Oslo för att komma till Kongsberg från Värmland. Man svänger av och åker ner i en smått skräckinjagande tunnel som heter Oslofjordtunneln. Den går alltså under fjorden, alltså under havet, på ett djup av 134 meter under havsytan. Tunneln är 7,3 kilometer lång och binder samman E6 och E18 med Drammenområdet. Tidigare fick man åka färja här. Efter en kort stund så kom vi i alla fall fram till Drammen och sen var det bara en kort bit kvar innan vi var framme vid Kongsberg och där visade sig vädret vara på väldigt, väldigt fint humör. Men vad är egentligen det här Skimore för någonting nu då? Jo, det är ett företag som har gjort en affärsidé av att köpa upp anläggningar nära den norska huvudstaden och branda dem som Skimore och sen sälja ett liftkort som gäller i samtliga anläggningar. Det är alltså ett liftkort som fungerar ungefär som ett klassiskt gymkort där du har tillgång till flera anläggningar. Kronjuvelen är Skimore Oslo, tidigare känt som Tryvann, och det var ju också den anläggningen vi hade tänkt testa från början. Men där var det bara en halv backe öppen när det här spelades in, så det kändes ju inte jättespännande. Kongsberg är näst störst och här hade man 3 backar öppna, vilket ju var 6 gånger så bra. Sist men också minst är en liten anläggning i Drammen.
Ja, då har det hänt som jag befarade. Min jacka höll inte för min fetma så att den släppte i dragkedjan. Så nu har jag tvungen att ta av mig tröjan jag har under för att kunna stänga jackan. Jackan gick lyckligtvis inte sönder, men ett monument över min fetma. Ja, skiddagen fick fortsätta utan någon varm hoodie under jackan. Så är det att vara en tjocksmock. Ja, 615 kronor kostar det för en dag här, vilket kanske är lite saftigt med tanke på anläggningens storlek, eller ska jag säga litenhet. Men ja, det får vi ju se nu då. Ja, för att vara en så liten anläggning så har ju Kongsberg tvivelsutan en väldigt häftig lift. Den här sexstolsliften är state of the art, en historia med sätesvärme och kåpa. Senast jag åkte exakt den här typen av lift var i lyxiga Zermatt i Schweiz. Det här är dyra grejer och den är fantastiskt bekväm att åka i. Anläggningen är dock inte så liten som den ser ut för att liften går långt. Och så lite viktig information till alla frusna skidåkare, och det är att det är storsvärm i den här storliften. Så man behöver inte frysa om arslet. Men det värmer faktiskt upp väldigt skönt mellan åken med storsvärm i liften. Så det ska icke underskattas. Vi har värsta vårvädret här i backen idag. Det är 1 grad varmt, solen är framme, blå himmel och det är ingen vind. Så det är lite grann som att, det är nästan lite grann som att åka sån här valborgsmässo skidåkning i Idre. Och det kanske inte syns på bilderna, men det var extremt isigt i backarna här. Många av de backar vi åkte i Norge under mellandagarna den gångna julhelgen var exceptionellt isiga. Jag vet inte riktigt vad de har pysslat med där, men man kunde lika gärna ha haft skridskor och åkt. Hade haft lika stort utbyte av det. Det gick alltså inte att köra ner staven i de här backarna. Kompakt, stenhårt täcke av is. Man får nog vara störtloppsåkare i världseliten för att liksom lyckas få till någon sväng som biter i de här förhållandena. Det blev att rutscha ner mer eller mindre. Så därför är bildmaterialet ganska skakigt härifrån. Så jag ber om ursäkt för det. Men det var bedrövliga förhållanden vad det gäller föret. Sen var det ju fint väder, vilket i någon mån kompenserade för det. Ja, det här är ju den där typen av anläggning som ser ganska liten ut när man tittar på pistkartan, men i själva verket så är den hyfsat stor för att backarna är så långa. Det tar alltså en liten stund att åka ner till liften igen och det bidrar precis lika mycket till känslan av en stor anläggning som många pister gör. Det är faktiskt rätt vanligt med såna här anläggningar i Alperna som ser rätt små ut på pistkartan men som erbjuder rätt storslagen åkning, precis som den här anläggningen gör.
Ja, stenhårt i backen. Nästan ren is. Med ett litet lager snöflingor över liksom. Några åk senare och det är dags för en liten paus. Vi ska gå in här på restaurangen och kolla in deras meny. Vi ska även testa den mytomspunna kanelbullen som finns här. Den ska vara någonting i hästväg och den godaste kanelbullen i Norge är bland annat omdömen som jag har läst. Ligger det någon tid? Ja, det får vi reda på snart. De ska tydligen vara kända i hela Norge för någon kanelbulle här som ska vara sjukt god. Så den måste vi väl nästan ta och testa då. Jävlar vad god! Den här var helt sjuk ju. Det var den godaste kanelbulle jag har ätit i hela mitt liv. Fy fan, jag fattar att de är kända. Bryggan konstaterar här att det verkar vara glasyr med lite äppelsmak. Det är det som är grejen. Tänk dig en hybrid, en nybakad varm hybrid av äppelpaj och kanelbulle. Och för all del hit för skidåkningen, för den är jättebra. Men och framförallt hit för kanelbullen. Lite fakta om Kongsberg då. Det finns 10 backar, 2 gröna, 2 blåa, 2 röda och 2 svarta. Man erbjuder även kvällsskidåkning i 3 av de här nedfarterna. Det finns 6 liftar. Fallhöjden ligger på 330 meter och det är rätt hyfsat utmanande åkning i de här röda och svarta backarna i alla fall. Tittar man bara på själva åkningen så håller den samma klass som svenska fjällanläggningar gör. Sen är det inte lika stort det här, men den åkning som finns, den är riktigt bra. För att vara en så kompakt anläggning så finns det också väldigt mycket service. Det finns en stor skiduthyrning och butik. Det finns en bättre restaurang som dock inte var öppen när vi var där. Det finns grillplatser, fik, bar, allt. Det känns nästan som en stor skidort som har krympt i tvätten lite. Vi ska ta ett sista åk i den röda backen som går längst till höger om man tittar på pistkartan. Det är egentligen bara en variant på den första backen vi åkte, så det blir ju inte ett jättespännande klipp om du såg det första åket. Men det är vad vi kan erbjuda med så här dåligt snöläge.
men då så var vi klara här, så nu ska vi ta bilen och åka in till Oslo där vi har ett hotell i natt. För imorgon ska vi till en annan destination. Men vad det blir, det får du se i nästa avsnitt. Men inte stänga av än riktigt, för att det här klippet är inte färdigt. Du får nämligen mer än gärna följa med oss in till Oslo där vi ska ner på byn och förlusta oss ikväll lite grann innan det är dags att gå och lägga sig inför morgondagens stora skidäventyr. Kallt. På väg in till Oslo kan vi väl passa på att betygsätta Skimore Kongsberg då. Jag tycker det är en jättetrevlig liten skidort. Inte jättestor, men den åkning som finns är väldigt bra och det är väldigt långa backar och det är en jättefin ny lift. Och väldigt bra service, alltså restauranger och kaféer och sånt. Det känns nästan som en stor skidort. Men framförallt så är åkningen ruggigt bra. De har ju bra berg i det här landet alltså. Så man får ju ta det för vad det är. Det är en lite mindre skidort, men den ligger väldigt nära Oslo, vilket gör det bekvämt för många Oslobor att åka dit förstås. Som en sådan anläggning så vill jag faktiskt ge Skimore 9 av 10 pistfetton. Och det här Skimore-konceptet tycker jag verkar klockrent. Något liknande skulle vi fasen ha i Stockholmsområdet. Ja, jag stannar till här nu för att här i Oslo så måste man betala en avgift för dubbdäck. Och det har vi på den här bilen. Så att jag måste gå och köpa en dubbdäcksoblat. Nu efter många jävla om och men har vi köpt ett sånt här piggedäck-oblat som man ska ha i den här stan. Och det finns automater. Ni var ju med mig bort till automaten där. Tror ni att det funkar? Nej, det är klart det inte funkar. Jag stoppar i kortet, det stod tryck i kortet. Jag stoppar i kortet igen, då stod det läser kortet en kort sekund. Sen helt plötsligt kom jag tillbaka till den här där jag skulle slå in registreringsnumret. Sen stod det läser kortet igen. Och sen när jag hade läst så fick jag inget kvitto på att det var betalt. Utan det stod en ruta där det stod att vi accepterar Visa och Mastercard, och det var ett Visa-kort där. Vilken jävla dret. Total katastrof med de här jävla piggedäckautomaterna. Nu fanns det lyckligtvis en app som jag kunde använda istället. Som jag har betalat med, tror jag. Zoop, zoop, whippy woo, plink plonk squeakaboo. Floppy, flippy, zizzle, zap. Bouncy, bouncing, stop, stop, stop. Wheel, whip a wah. Squeeze, squeeze, squeepy, squabasha. Bing bong, doo da doo. Welcome to the squeaky zoo. Ja men vad tusan, det här var ju fint. Det får duga för en natt. Det här var ju ett hotell som vi egentligen inte hade bokat. Vi hade bokat ett hotell på ett helt annat ställe, en bit utanför Oslo. Men vi fick besked strax innan resan att de skulle stänga över jul, så de bokade in oss på ett annat av sina hotell. Men så var det så taskigt bemötande. Han som stod i receptionen, han var lite hånfull kring att vi hade bokat det där andra hotellet. Varför har ni bokat det för? Konstigt sätt att bemöta. Och så var han väldigt så här besvärad när jag frågade om p-platser. Som att det var liksom en jobbig fråga att besvara. Jag vet inte om det var språkförbistring eller någonting. Men han var inte så tillmötesgående. Han suckade och så himla med ögonen och var allmänt jobbig. Sen gick det inte att betala med den här Easy Park-appen nere i P-huset. Den kände inte igen bilen, så det var jättekonstigt också. Så nej, inte något jättebra första intryck så.
Så där, då har vi svidat om lite. Nu ska vi gå ner på byn och fröjda oss. Etage 1. Dörrene åpnes. Ska vi leta upp en tunnelbanestation här så att vi tar oss härifrån. Valid ticket is required on board. Jaha, hur skaffar jag det då? 9 minuter har vi på oss att skaffa det. Så, nu ska vi därifrån och ner hit. Oslo. Oslo. Det börjar bli lite av ett problem för oss att hitta någon mat i Oslo. Det mesta är stängt och det som är öppet är det vansinniga köer. Och man känner väl skillnaden då mot Stockholm. Det är övertygad att det även på annan dag går att hitta mat liksom. Men det verkar vara svårt här. Nu så. Riktigt bra käk där på Brödneberg. Och nu, kära tittare, ska du få se en vintermarknad som den ska se ut. Oslo har gjort allt rätt med den här vintermarknaden. Stockholm, se och lär. Så här ska en vintermarknad se ut. Det här är vår jul i slow motion, baby. Ge mig mer av den födelsen under misteltein. Du och jag alene, hjärter som packar sig upp igen. Vår jul i slow motion, baby. Riktigt läckert med massor av såna här marknadsstånd där man kunde köpa allt mellan himmel och jord. Sjukt nice, mitt i stan vid Karl Johan. Du drar mig in, ser det är kallt där ute nå, men huden din är varm som kanel. Var bevegelse du gör är en stille julekrok. Det här fick bli det sista vi gjorde innan det var dags att åka tillbaka till hotellet och knoppa. För imorgon, då jäklar ska vi testa en stor anläggning som ligger bara 1,5 timme från den norska huvudstaden. Gamla salmer, men du synger långt med fräkt, rätt in i mig. Ge mig mer av den födelsen, misteltein. Du landar lurig, hjärter som packar sig upp igen. Vår jul.